Orolig börs och höga oljepriser gör att vi har bjudit in Ragnhild Wiborg som plockar russinen ur den norska börskakan samtidigt som Simon Blecker har plockat fram en ovanligt defensiv börsportfölj. Häng med oss nu. Ja, det är ett ovanligt svagt börssentiment som vi hälsar välkomna. Och idag har vi med oss två hyfsade pessimister, vågar jag nästan säga. Ragnhild Wiborg med hedgefonden Concepio och Simon Blecker från Carnegie Fonder, Carnegie Sverige Fond kanske. Tack. Jag ska inflyga. Så första frågan, den traditionella, hur ser det ut på börsen där ute? Vad kan man säga? Nej, jag tror väl att de flesta har fått ett brutalt uppvaknande med alla de geopolitiska problem som dyker upp överallt, inte bara i något fåtal länder, utan man ser även tendenser i Kina för närvarande också. Och det är klart att det ökar och ska öka riskpremiumen i aktiemarknaden. Jag tycker väl att många har tagit lite för lätt på just de underliggande potentiella orosmomenten. Hur ser du på nedgången? Är det rimligt i förhållande till riskerna? Eller har man reagerat för lite eller för mycket? Det är för tidigt att säga, för det är väldigt svårt att säga hur det utvecklar sig och vad som händer i Libyen om det ska sprida sig. Nu har det spridit sig till Algeriet också, och det är en stor gasnation som levererar gas. Så det är klart att det, skulle det även sprida sig mot Saudiarabien, då är vi illa ute. Så vi får verkligen hoppas att den här situationen lugnar ner sig. Simon, ditt take på börsutvecklingen? Men det är både och. Ja, vi har fått sett en nedgång, men den är ganska svensk än så länge. Både USA och Tyskland ser faktiskt hyfsade uppgångar så här långt in i året. Och det kan man ju tolka på två sätt. Det ena är att vi har överdrivit det i Sverige. Mm. Alternativt är att snart börjar nedgången komma i USA. Den kommer två dagar nu, men menar, skulle USA tappa 5-10%, det är inte så att vi kommer stå emot, utan då faller vi på mer. Jag tror i och för sig att det ligger något slags... bryta in? Om man tittar på en lista över europeiska och amerikanska börser så har Sverige och Norden varit den enda negativa i år, medan alla andra har legat på plus. Men nu börjar fler och fler länder, små börser, Österrike, Colombia, men vi är fler på negativt territorium. Sverige har ju gått extremt starkt i 3 år, liksom 10-20. Sverige har varit en av de bästa börserna i världen. Så att vi måste ju också lyfta blicken. Att vi går lite sämre några månader är inte så konstigt. Men jag tror att det kan vara så, precis som du säger, att nu backar de europeiska och amerikanska börserna och då kommer vi gå med ner. Samtidigt tycker jag att det ligger en kortsiktig studs här någonstans i luften, tycker jag. Jag tror det kortsiktigt vänder upp igen, för att det har gått lite fort ner. Men var det tar vägen sen nu är svårt. Fråga. Tror du att det kortsiktigt vänder upp? Ja, det beror ju helt och hållet på vad som händer i de olika länderna runt omkring Medelhavet, men också i andra arabiska länder och också som eventuellt skulle dyka upp i eventuellt andra delar av världen. Man ska också ha klart för sig att Sverige är nästan, ska säga, en leading indicator, så att vi såg att även när uppgången leddes av Sverige och också nedgången kan vara så att den leddes av Sverige. Det är en liten ekonomi som är öppen och väldigt global börs rent generellt sett, och därför så kan det ju vara ett tecken på att kanske vi har nått en eller annan form av kulmen. Och då... Så andra länder kan hålla koll på Sverige för att... Ja, till exempel om du ser hur i och för sig så har ju emerging markets gått ganska dåligt förra året. Mm. Och det är också tecken på att kanske de ser att det redan svalnar av i sina egna länder. Och därför går börserna sämre, medan vi här borta i västvärlden fortfarande sitter och tjatar om att emerging markets ska rädda oss hela tiden. Och det tror jag man har litat för mycket på det. Och det är en viss fara i den situationen, helt enkelt. Alla har snackat emerging markets. Det var ju lite så som Ragnhild säger. 2007 började ju Kina falla, tror jag. Och alla här vi pratade om Kina. Sen föll vi ett år senare. Så det kan ju vara så. Det man ska komma ihåg med emerging market, som jag tycker är en viktigare signal. Jag kan inte bedöma de här politiska riskerna. Men det jag tycker är lite läskigt på emerging markets, det är en enorm inflation. Enorm inflation. Och det är klart, om du inte har råd att köpa mat, varför ska du köpa ett telefonabonnemang eller liksom all annan form av konsumtionsvara, så att säga. Jag tror att det som händer i Libyen, Egypten, alla de här länderna, det är ändå en fattigdomsfråga. Matpriserna är lite för höga och det i sin tur skapar en inflation, och det är en allmän rädsla där ute. Men vi ska inte överdriva det här heller, tycker jag, än så länge. Jag tycker det är lite för tidigt. Man letar också en anledning till att sälja aktier eftersom det är en stark uppgång, och nu har man fått det. Men det finns ju en reell situation här, det är oljepriset. Mm.
Man har en tummefingerregel att går oljepriset upp $10 så skalar det av 0,5% av global tillväxt. Och nu har det gått upp. Ja, men sen man såg de stora prognoserna hur mycket skulle växa 2011 i december till exempel, så kom många ut och sa att ja, vi ska ha en global tillväxt på 4,5%. Och vi har $20. Och sen har vi nu har alltså oljepriset gått upp cirka $30, så det skulle vara en cirka 1,5% i minskad tillväxt, och då är vi helt plötsligt nere på 3. Och det här får oftast det blir en snöbolleffekt, därför att oljepriserna leder till dyrare insatsfaktorer och dyrare allt från mat till transport, allting blir så pass dyrt att man måste minska, precis som Simon sa, på andra utgifter. Och det kan definitivt dämpa tillväxten. Jag tror det folk börjar prata om, det är en double dip recession i USA också, för att där slår ju också oljepriset ut hårt. Så höga oljepriser blir alltså en konjunkturhämmare här? Ja, det var det ju också. Sommaren 2008 så var oljepriset till 150. Nu är det en bit dit, men det är fortfarande ett väldigt högt oljepris. Guldpriset har gått väldigt starkt också. Tecken på inflation. Det är inflation och oro. Skulle jag inflation säga. Och oro. Ja, olja, oro, guld. Oljan är ju direkt en konsekvens av att det oron sker i oljeproducerande områden eller närliggande till oljeproducerande områden. Den enda som vill säga, varken Tunisien eller Egypten hade någon stor oljeproduktion, men däremot Libyen har ju trots allt 1,5 miljoner eller 1,6 miljoner fat produktion per dag, så hälften av det har fallit bort nu. Det är inte hela världen, men skulle det sprida sig till länder med större produktion som Saudiarabien, så är vi ju, som trots allt står för närmare 10%. Förra året har vi pratat lite grann i börsåret om att både olja, guld och till och med börsen har gått bra samtidigt. Det är ganska unikt. De ska ju egentligen gå olika. Man kan säga att allt gick bra förra året utom cash egentligen, eftersom priset på pengar var ju förmodligen för lågt. Och det tycker jag håller på att rätta till sig. Jag bara tittade på mina bolån. Jag tror jag hade någon procent för ett år sedan och jag började närma mig 3. Det är en tredubbling vi har sett här, va? Och jag tror att svenskarna får räkna med bolån på 4-5% här ganska kort, inom kanske några månader bara. Så jag tror någonstans att cash var det enda som inte funkade förut. Det och högutdelande aktier tror jag kan funka ganska bra i år. Aha, kontanter och räntor alltså. Nej, högutdelande aktier. Aktier med hög direktavkastning och cash har varit ute ett tag. Och varför inte? Varför skulle inte det kunna få komma tillbaka in i värmen? Mm. Och då är jag väl enig i det, samtidigt som jag också tror att det kan vara en poäng att ha guld i portföljen, och då helst bolag, därför att det är de som nu får den operationella leveragen till att verkligen generera hög cashflow med det höga guldpriset som vi har idag. Vi kommer väl att komma tillbaka till direktavkastning och guld i portföljen när vi pratar om aktierna en liten stund. Men är det rimligt, Simon? Är det rätt alltså att man bryter den här trenden där allting har gått så himla bra? Den trenden att allt har gått bra måste brytas. Jag är inte riktigt säker på att börsen ska ta vägen. Jag tycker fortfarande inte många billiga aktier. Sen kan ju index gå hur som helst, det har jag ingen aning om. Men det var lite märklig trend där allting rusade helt upp. Det hör liksom inte ihop makroekonomiskt, och det kommer rättas till. Världen är inte normal. Vi har aldrig sett så låga styrräntor, så enormt mycket med massiv stimulanser runt om i världen. Ingen vet riktigt vad den slutgiltiga efterfrågan. Var är den? Är det Kina eller är det bara en effekt av tryckta amerikanska pengar? Vi vet inte det. Och därför så tror jag att världen har varit lite onormal. Den kommer normaliseras. Räntan tycker jag är första tecknet på att vi går mot en mer normal värld. Då ska också riskpremien rättas till, för den var kanske lite för låga tag, tror jag. Ja, så jag skulle säga att alla marknader har varit söndermanipulerade av centralbankschefer, framförallt och Ben Bernanke i spetsen, som köper så pass mycket skulder och är nu faktiskt den största ägaren av amerikanska statsskulder. Och det är ju inget gott tecken när du måste manipulera för att hålla liv i ekonomin. Och slutefterfrågan har vi ju sett att den har ju börjat att vika. Vi har sett flera sektorer där du ser fallande intjäning. Du ser också en del sektorer som där du har kraftiga marginåtstramningar på grund av att man kan inte sänka kostnaderna heller, och råvarorna äter upp en del av vinsten. Och det här slår till samtidigt. Det är oftast det är så att du får gärna det dubbelt upp när det väl går illa. Vi ska försöka anpassa oss till den här verkligheten när vi tar en titt på de portföljer som ni har med er. Och som vanligt så är det 3% aktier, men vi har gjort lite avsteg från traditionen som ni ska få höra. Vi börjar med dig, Ragnhild, och vi börjar med bolaget DOF.
på Oslobörsen. Just det. District Offshore, det är en underleverantör till oljeindustrin. De jobbar både med vad man kallar med subsea-leveranser. Det vill säga de lägger rör och liknande på botten. För att bryta in, apropå oljeindustrin, har man missat tåget nu när vi redan är uppe i $120? Nej, underleverantörerna kommer det alltid finnas behov av, och den oljan som man hittar nu och kan producera nu för tiden, det ligger offshore i stort sett. Och det gör att det finns fortfarande en del undervärderade bolag inom serviceindustrin, oljeserviceindustrin. Och speciellt då Brasilien, som är en av de mest intressanta områdena om vi tittar framåt, så det är där du har de stora oljefynden de sista åren, och det är där som det kommer också växa väldigt mycket. Och DOF är väldigt aktiva i Brasilien. De har en jättestor verksamhet i Brasilien. District Offshore har nästan hälften av sin verksamhet i Brasilien. De är också vad man kallar för ett supply-rederi. De alltså hjälper till och flyttar på riggar, flyttar ankaret på riggarna och så vidare. Och när det då ska borras mycket, så behövs mycket av deras tjänster. Så de gör både vad man kallar för undervattensprojekt, lägger rör och så vidare, och hjälper till att flytta riggar. Spännande. Från Brasilien till telefonplan. Du har med dig Ericsson. Det är en ny dag varje dag på börsen. Ericsson är ett sånt där bolag jag har haft svårt för i flera år. Och det har varit dollarn. En slag på sig. Nej, men jag har hatat Ericsson, ursäkta språket. Men dollarn, kinesisk konkurrens etc. Men jag tittar på Ericsson. Det är en ny dag varje dag så att säga. Men jag ser att Ericsson, börsvärde lite över 250 miljarder. 50 miljarder i kassan. Tickar in 20 miljarder per år i kassaflöde. Det är tråkigt, det är stabilt, det är mer förutsägbart. Det är en aktie för mig helt enkelt. Och jag tycker att på 78-80 kronor, det är ingen kioskvältare här, det är ingen raket. Men den har man kan få still i år. Ja, men det är ju jättebra givet hur marknaden har varit. Men jag tror så här, man kan få 10-15% på Ericsson på något år. Och det tycker jag är till hyfsat låg risk, och det tycker jag är helt okej. Okay. Har du någon åsikt om Ericsson? Du är ju en sån folkkär aktie i Sverige. Ja, nej, jag tycker väl inte den är så väldigt spännande. För jag ser att konkurrensen från bland annat kineserna kommer att vara mördande. För att de kommer ju, alltså Huawei är ju statssubventionerat bolag, och de struntar i marginaler och avkastning. Och det tror jag kommer att vara tufft för Ericsson att fighta sig emot. Så det är absolut inte någon av mina favoriter. Det temat har vi ju varit inne på. Ja, men det temat har jag också pratat om flera gånger, och det är helt sant. Jag kan inte säga emot det, men jag tror att det har satt sig i marknaden. Problemet är alla de bolagen där det inte har satt sig. Atlas Copco, Volvo och kineserna kommer ju faktiskt göra borrar och lastbilar också på sikt. Jag tror Ericsson är ändå lite mer beredda på det. Vi går vidare till Oslobörsen igen. Ett bolag som har backat lite grann i år, va? Rocksource. Det är ett litet oljebolag som vill säga mer ett teknologioljeletningsbolag, och de har olika licenser som de ska borra i år, 5 stycken. Och det de gör är att de har en egen teknologi, elektromagnetisk seismik, som de då gör ytterligare undersökningar på botten innan du ska borra. Är det ett förhoppningsbolag där man hoppas att det ska lossna? Nej, alltså det är ett relativt nystartat oljebolag. Saken är att den teknologin de använder gör att du får en större träffsäkerhet när du drillar eller borrar efter olja. Och det är ju oftast ett problem när du drillar efter olja. Du kanske också får torra brunnar. Men den teknologin de har ökar sannolikheten för att träffa riktigt. Och då är det en sån som är en option på både oljeprisen och att de träffar riktigt. Men de har pengar, de är fullfinansierade. Så att de bör definitivt kunna vara en dubblingskandidat. På hur lång sikt då? Ja, på säg ett år. Säg ett år. Vi går vidare till en annan aktie som har backat i år, Atrium. Ja, Atrium Ljungberg, det är nog börsens billigaste fastighetsbolag. Det är alltså ägaren till Sickla, till Pub, glashuset på Slussen, Farsta centrum. Väldigt låga skulder, så har liksom inga problem med att räntan går upp. Insiderköp hela tiden. Senast i förrgår köpte familjen 350 000 aktier på 80 kronor. Ändå står den i 78. Implicit värderas det till 25 000 kronor kvadraten. Det är alltså fastigheter som kan säljas för 60-70 000 kvadraten. Mm. Jag säger inte att den kommer tredubblas, men man kan få 30-50% till väldigt låg risk. Och jag tycker bara liksom alla pilar talar för det. Jag tror dessutom på inflation. Och det här är till defensivt kort? Det är ett jättedefensivt kort. Det är 3% utdelning, för de vill hellre återinvestera pengarna. Men jag tror på inflation. Och då ska man ha fastighetsbolag med låga skulder. För höga skulder får ju problem med räntan. Men det här har ju låga skulder, så det är väldigt tryggt. Det här är för änkor och faderslösa. Änkor och faderslösa. Ja. Nu, Ragnhild, ska vi återvända till Stockholmsbörsen. Axis Communication vill du avråda ifrån, stämmer det? Ja. Varför det? Det är väldigt högt värderat bolag. Och de
vi har sett en rörelse från analog till digital övervakning inom säkerhetsområdet, och det har de dragit stor nytta av. Nu har det kommit en lång bit på väg, och de har nått ett tak vad det gäller hur fort man kan växa utan att dra på sig ökade kostnader. Men vågar man kliva av? Den har ju verkligen gått som en raket. Ja, men är det inte så att man ska väl helst köpa de som har fallit och sälja de som har gått bra? Fast trenden är din vän, kan man ju. Men du kan väl säga så här, att värderingen är extremt hög för bolaget som sådant. Dessutom så är det stor konkurrens där ute. De vill nu satsa på Asien, och vill bara påpeka att i Asien finns det också väldigt många konkurrenter, och särskilt i Korea så finns det ju flera koreaner som vill efter deras marknad. Så att jag tror det blir tufft för ett svenskt bolag att slåss mot sina asiatiska konkurrenter på hemmabanan, om man säger så. Mm. Och oavsett så är det lätt att kopiera deras teknologi nu, och det vi ser att det som händer, vi tror på säkerhetsbranschen, så det är ju bra, men jag tror att den tillväxten de har haft, den kan de inte fortsätta ha. Jag kan bara kort säga att jag tror att Stockholmsbörsen har en stor, utan att kunna aktier så bra, men en stor midcap och smallcap bubbla, för att vi ser stora bolag som kan ha 12-13 gånger vinsten, och det kan vara både inom industrin och som operatör etc. De har ännu lägre. Midcap och småbolag ligger på 14, 15, 16, 17 gånger ibland, och det beror på att det har varit väldigt stora inflöden till småbolagsfonder, och de tvingas köpa de aktierna. Jag har aldrig sett en sån diskrepans mellan stora och liksom medelstora bolag som nu. Det vimlar av för dyra aktier, så det här kan ju definitivt vara en av dem. Spännande. Vi ska hålla utkik för mindre bolag som är övervärderade på börsen. Men du har ett till storbolag i din korg. Telia. Ja, det är ju så underbart tråkigt så att man bara måste äga det. Det är ju Telia. Kurs 53. Vi fick en inlösen häromdagen. Ordinarie utdelning 2,75. Det är över 5%. Men ska vi inte ha Tele2 istället? Mycket bättre utdelning. Ja, vet du vad? Jag äger båda två. Okay. Tele2 ger 27 kronor, men då är 21 en extra utdelning, så den kan vi inte räkna långsiktigt. Nej. Jag tycker båda man kan äga Tele2 och Telia, men du vill ju inte att jag tar samma aktier. Så att, men jag säger Telia för att det är väldigt tryggt, och pengarna strömmar in, och får man 7-8%, det är väl kanon. Du brukar vara tråkig, men det här måste vara den mest defensiva portföljen vi sett någonsin. Får vi vända oss till Norge igen? Mm. En till varningsflagga. Mm. Och det är Frontline. John Fredrikssons. Mm. Ja, nej, du kan säga att han har varit fantastisk att bygga upp olika bolag, både inom shipping och oljeservice. Men sen är det ju det att det gäller även värderingar här, och om du tar Frontline som idag prissätts på nästan 2 gånger net asset value, om du skulle gå ut och sälja de båtarna de äger, och sen då får du inte mer än kanske 90 kronor per aktie, och aktien står i 150 idag. Många missuppfattar också den här krisen runt omkring Medelhavet, att det skulle gynna dem. Det enda det i så fall skulle gynna, det var ju de som äger mindre båtar som i så fall skulle frakta det som kommer från Libyen. Men som sagt, raterna är på hälften av vad det kostar att gå break-even. Så att de går break-even på dryga $30,000 dagen, och raterna ligger idag någonstans mellan 12 och $18,000 dagen, så att de tappar varje dag pengar för varje resa de gör. Aha, så varningen, så de tappar pengar på sina operations, och de är också övervärderade om du skulle välja stålet som värderingsgrundlag. Vi rappar på lite grann och går vidare till Simons sista aktie. Du ska avråda från ett bolag också. Assa Abloy. Jättefint bolag. Lite av en slagpåse också bland verkstads. Ja, men alltså men den har gått ganska bra. Alltså, det är ett fint bolag. Liksom Assa Abloy och Atlas Copco tycker jag båda är världsledande inom vissa områden, men har väldigt hög värdering. Och Assa Abloy, stor exponering mot USA, stor mot Europa. Aktien är inte så populär i Sverige, men den älskas av utländska placerare. Fått jättemycket skulder efter förvärvet från Cardo. Visst, de ska sälja delar vidare etc. Den är för dyr. Om det finns billiga aktier, varför köpa dyra? Den är för dyr. Assa har gått dåligt som alla andra verkstadsbolag. Vi ska avslutningsvis bara notera att värst av allt har det gått, sämst av alla har det gått för Electrolux på Stockholmsbörsen. Mm. Kanske inte så förvånande. Nej. Då har det ökade råvarupriser till exempel. Som de hade en väldigt stor fördel av att de hade hedgat för ett par år sedan. Det slår de, det får de rätt i ansiktet just nu. Ja, de försöker höja sina priser. Inte bara de, men de flesta andra vitvaruaktörerna försöker höja priserna med 10%. Mm.
Och det kan hända att de klarar, men samtidigt ska vi vara helt, måste vi vara medvetna om att husbyggnaden, som är en väldigt drivande kraft för vitvarubranschen, det ser inte speciellt ljust ut i USA, och det ser inte heller speciellt ljust ut i Europa. Jag instämmer inte riktigt, för jag håller med den bilden Ragnhild säger, men Electrolux har ett börsvärde på runt 45 miljarder, inga skulder, en liten pensionsskuld, omsätter ändå 110 miljarder, gör de alla år. Så att du prisar in 4% marginal, de hade 6% i fjol, de har en skuldfri balansräkning, de är totalt värdelösa på att kommunicera, de ger vd 77 miljoner. Han köper aktier sen för 1 miljon kronor, han skulle köpa för 50 miljoner om man tror på det. Alltså, de kommunicerar extremt dåligt aktiemarknaden, de har ingen riktig taktkänsla, men jag känner någonstans att det är ett sånt där hatat bolag som många ofta kortar just på grund av amerikansk konsument etc. Men värderingen är väldigt låg om man tror på marginaler på 5-6%. De säger själva 8 om några år, men glöm det. Eller dagens värdering implicerar ju 4% marginal. Det klarar de. De har flera spännande delar som de kan sälja. Jag tycker bara att de är dåliga på att kommunicera. De är dåliga på att förklara vad de håller på med. Och därför straffas de. Det är bara att ta lönefrågan hör ihop med hur de kommunicerar allting, så att säga. Helt klart. Så dubbla utmaningar. Dålig kommunikation och en tuff omvärld. Ja. En tuff omvärld. Vi får se hur det utvecklas de nästa 2 veckorna. Sedan är vi tillbaka igen med ett nytt börsråd. Vi tackar för att ni kollat den här gången. Ha det bra. Och tack för att ni kom.